Vart ju bra det här, Åge. Det var riktigt bra. Och det gick hyfsat på Mantorp också, va? Ja, det gjorde det. Det gick fint faktiskt. Mm. Jag ska säga, en slang på hela dagen. Ja, jag var aldrig förbi depån, men... Nej. Jag tänkte vi tar snacket efteråt, så kan du fokusera på körningen liksom. Ja, precis. Det är som att man ändå bor granne typ här med garaget. Precis. Exakt. Exakt. Så är det ju faktiskt. Ja. Men sen på RM så blir det ju full coverage som vanligt. Då är vi tillbaka. Precis. Starkare än någonsin. Ja. Nej, det var också så här, va. Jag hade med mig videokameran. Mm. Men det stora batteriet låg hemma. Ha. Det hade jag glömt. Så jag hade bara lilla med mig, så jag hade typ en timmefilm bara. Och få ihop allting, det vart lite... Ja, det blir lite stressigt såklart. Ja. Mm, ja. Nej, men från början till slut på dagen då? Förutom att det gick bra då, med en slang. Precis. Nej, vad hände? Vad gjorde vi? När vi kom upp så gick den här lilla slangen. Den? Ja, inte den, men den som går, gick. Ja, den som gick. Ja. Vi såg direkt när vi lastade. Eller lastas. Sa att du, det läcker. Ja, men det är bara jag som har tankat för mycket. Det är lugnt. Sen lastade vi av på Mantorp. Fan, det läcker ännu mer. Okej, kanske är något problem. Då var det hår här. Den gamla slangen gick ner här. Där var det hår. Okej. Så det pissade wet ut. Hopp. Fick åka till Hydroskan i Mjölby. Ja, det såg jag. Att du var där. Mm, fick pressa en ny slang. Den var så jävla dyr, så då får jag behålla den här nu. Ja, den ser dyr ut. Så då blir jag snål och tänker inte beställa en annan slang. Nej, men vadå? Det är väl ingen fel på den här, eller? Nej. Den kommer hålla. Det är bara att den är jobbig, för den är i vägen när man ska göra service. Aha. Det är lite trångt där. Och oljefilter sitter där, ja. Mm. Japp. Amen. That's life. Mm. Annars gick det bra. Hela vägen fram till lunch så bara körde vi. Jag tror inte jag tror knappt att jag fick sladd på bilen. Nej, jag satt där verkligen och bara... Jag tror jag sa till Dastas till och med bara... Hur många varv till ska han köra innan sladdar? Jag vet inte, det borde vara dags snart. Typ någonting fick jag tillbaka. Vi bestämde innan att vi kör fram till lunch. Okay. Vi sladdar ingenting, sen känner vi på bilen. Mm. Allting kändes bra ganska tidigt egentligen. Men så, nej fan, jag väntar. Visst, det är ju nytt chassi, ja, som sagt. Ja. Eller ja, det är ju samma chassi fast nytt. Mm. Det är ju fortfarande en E36. Ja. Så. Ja. Men det känns som att det gick bättre nu. Ja, det gjorde det. Det var jätteskillnad, var det? Ja. Det kommer ta ett tag att lära sig den här servon. Vi fightades några gånger. Just det, el. Ja, ja. Det är elservo. Men ibland tror jag att jag bara sitter och justerar på den där jävla justerspaken och kör inte bil, utan jag fokuserar mer på att klämma och känna på den. Så, ja. Det är klart det kan vara så. Mm. Nya saker. Ja. Då vill man skruva tills man blir galen. Ja, men typ. Ja, vi får se. Det känns bra i alla fall, det ska jag ju säga. Mycket, mycket bättre. Det såg bra ut. Förra året. Han verkar elda lite mer också i år. Av någon anledning. Vi har inte gjort någonting alls. Hur mycket effekt var? 502 på hjularna. 502. Kölsvart under huven och på ovansidan av huven. Det var bara en burk. Ja. Där, ja. Det är mycket svartare i år. Kolar. Han kolar. Han kölar. Det är det för Elmia. Det är du. A6. Det kommer bli spännande. Vänta, sa du A6? Ja. Ska du dit och så lära sig? Ja. Jag ska vara. Om det går åt helvete på Elmia så bara, jag ger upp. Nu åker vi till A6. Nej. Ja, precis. Nej. Nej, den är inte väglaglig tyvärr. Det hade varit något. Det hade varit fränt. Men inte, godkänt någonstans. Så det är skitsamma. Nej, men det är ju Elmia som är nästa nu. Mm. Börjar fan bli laddad för det. Det kommer bli kul, ju. Ja, det kommer. Har ni fått den slingan? Nej. Den är fortfarande inte klar? Nej.
Om det har kommit en så har jag missat den, men nej, jag har inte fått något i alla fall. Men det finns ju Kevins lilla klipp där. Jo, men det är ju sektion, alltså det är ju själva delen som kommer vara. Oh. Men det är ju inte slingan i sig. Nej, nej. Vi har sett den lite löst typ, men inte hur, det är inget färdigt hur den ska gå. Nej, inte just liksom vart muren kommer stå och bla bla. Nej, precis. Det kanske ni får veta på Elm. Det känns som det, faktiskt. Men jag tror det kan bli bra i alla fall. Det är skillnad på bilen. Jävligt mycket skillnad faktiskt. Jag kan tänka mig inne på Elmer. Det kanske måste vara skönt ändå att köra med vanliga däck. Liksom. Ja, det var det. Kan det faktiskt vara. Jag vet inte. Men om det blir tajt så. För du har inte så mycket effekt med det. Alltså, nej. 500 hjul på R-däck, det hade varit... Det går. Jo, det går, men det är nästan gränsfall bara ändå, skulle jag säga. Ja. Ja, men jag vågar inte ta ur mig. Då kanske det blir bang bang. Precis. Bang bang där det inte ska vara bang bang. Ja. Yep. Men ja, just det, för det är fortfarande samma motor som yep. låg i en skog yep. 150 meter från den andra från bilen. Ja, ja, det ska man tänka på. Yep. Folk blir lika chockade varje gång de får höra det. Ja, det förstår jag. Ja. Nej, men jag har tömt olja nu och den ser ju bra ut. Visst, den har bara varit med en uppstart och en heldagskörning, men den ser ju sjukt fin. Ja. Så att, ja, det är inga tecken på att den är dålig. Och vi hade ju hjulen i hela vintern, så att, Och du håller på att fått nya oljefilter, eller vad gör du här borta? Ja, jag tar hem gängen nya. Ta hem ett gäng nya. Jag gillar ju de där som har ett förefilter, om man kanske ska kalla det där. Ni tycker de här är de bästa. Alltså det är dubbla filter liksom, ett in och ett ute. Fränt, fränt. Fränt, mycket fränt. Men är det något mer som har hänt sen förra gången förutom att bilen är ihop och det är liksom du har kört en gång och... Nej, jag tror knappt det. De har fått se något körklipp i början här, resten kommer ju efter. Mm. Liksom pratet här nu. Jag tänker säga, vad har hänt? Vad har vi gjort? När filmade vi sist? Vad gjorde vi sist? Har du har lackat allting och det är väl typ det. Mm. Bilen är typ färdig. Ja, bil. Ja, men ja, du hade typ gjort någonting i bak eller skulle göra med alltså uppsättning av stötfångare och ja, det eller hade du gjort det kanske då? Ja, kanske. Jag har gjort dem fram. De är ju klara i alla fall. Ja, dashboarden och lite annat här. Det här är ju en fäste och sen är det ju sån här. Ja, precis. De fick vi se förra. Okej. I bak. Ja. Och sen en här som centrerar ja. För innan vi bara hade de andra så väg han ner sig. Det kan man nästan se nu på bilder att han vill gärna skjuta in under bilen. Asså. Fast han sitter fortfarande bra. Det är ingen risk att den kommer tappas, men det ser så kul ut för att han... Ja, precis. Han ser ro. Ja, luften där jag drar. Ja. Så egentligen, då blir det nog det blir ingen video förrän efter Elmer då, va? Jag tror inte det, va? Nej, och det är om 2 veckor cirka, ja, kan man säga. Ja, exakt. Så... Ja, vi ska ha en liten utställning här snart. Utställning? På jobbet. Mm-hmm. Välkomna. Dricka kaffe, äta korv, byta däck. I skrot. Skroten i vissa där vi gör. Det heter inte skrot, det heter bildemontering. Just det, vi med bildemontering heter. Yes. När är det då? Bara så får vi mer i videon. 9 april. Klockan. 9 till klockan 14. Ja, men då vet ni. Mm. Har ni vägarna förbi? Vill ni ta er vägarna förbi? Kom förbi. Då får ni se på den här bilen. Ja. Och se lite vad jag gör. Sena Åge byter däck på rekordtid. Jag byter inga däck. Nej, där ser ni det. Jag har gjort det. Vi får se när byter lykt. Ja, precis. Nej, ni kan få en autograf av Åge. Det kan jag absolut få. Inga det vill alla problem. Ha. Det vill alla ha. Ja. Han kommer skriva The Åge Show. Nej, det kommer han inte. Nej, det kommer inte. Eller, ja. Jag vet inte hur serien egentligen döptes till det, men det blev bara så. Ja, hur blev det så? Det var jag som sa något en gång, och sen vet jag inte. Och sen bara blart det så. Sen spårar det. Nu är det så. Tills Åge inte vill ha det namnet längre i serien. Jag kommer nog aldrig säga nej, säkert. Det Åge Show låter bättre än Oscar bygger. Han byggde en bil. Ja, en röd. Mm. Ja, fin röd.
Fin. Det är en frän röd bil. Ja. Ser bra ut på bild. Ja, det gör ju. Kattflickan fick en jävligt bra bil. Den var sjukt bra. Den var riktigt bra. Ja. Riktigt bra. Det är fan bättre bil än jag någonsin tagit när du kört. Oj, oj, oj. Men jag fotar ju typ inget längre heller. Nej, det... nej, det är sant. Nej, jag skulle också vilja vara duktig på att fota. Det är superenkelt. Jag har en till kamera. Det är bara att börja. Du har inget att säga nej om. Till om. Nej. Men jag, nej. Jag har försökt med min telefon med alla inställningar. Med till. Högupplöst och sådär. Men det enda man kan få coolt ibland är typ det prof... Vad heter det? Porträttläge, va? När det blir... en bokeh-effekt. Suddigt i bakgrunden. Ja, bokeh kallas det. Okej. Okay. Du ser, jag vet inte ens vad det heter. Eller bakgrundsskärpa kan man väl säga. Okay. I äkta svenska typ. Ja. Det är typ enda gången man kan få någonting coolt. Inte så duktig på det där. Nej, det är ingen fara. Och vad kör du för däck i år? The same as last year. Hej då. High fly. High fly. Ja. Mm. Mycket bra. Kan nästan säga att det blir någon ännu bättre i år. Alltså? Ja. Men är det för att... De var ännu godare. De höll lite längre och det var lite mer fäste. Kan bero på bilen, absolut. Mm. Men jag vet inte. Men, och bränslet du kör på? Samma. Vanligt? Samma vanligt. E85? Ja. Och olja, det är ju... El Cougar. Precis. I både motor, låda och det står där. Det är på väg mer hem. Är jag blind eller? Jag är blind nu. Ja. Där! Titta! Det var närmare än vad jag trodde. Där var det. Backaxel. Det är en fin grej. Fina saker. Dammigt. Allt är så dammigt. I det här kalaset. Motor. Damma av lite. Så man ser vad det står. Ja. En rak 50. Mycket bra. Den rekommenderas. Och den här rekommenderas framför allt. Om man åker GS-låda. Mm. Fy fan vad lättväxlad han är. Ja, för det har väl varit ett... Det kan vara ett problem annars, eller hur? Ja. Just i BMW-lådan. Min var trög. Det fanns anledningen till att min var lite trögväxlad innan. Vi behöver inte gå in på det, men det kan innehålla att det var dåligt med olja. det behöver vi inte bli närmare på. Det är ju redan för sent, för nu har du sagt det. Så nu, ja. Du kommer få men frågan. Men den här i alla fall. Ja, den... Ja, den är ju otroligt lättväxlad. 75 V. Ja. Saj. Saj. Cougar 600S. Du kan läsa du. Ja, men alltså det är... Man tror inte det. Jag hade inte MVG svenska för ingenting, tänkte jag säga. Men jag hatar att läsa. Det är fan inte kul. Vem gör inte det? Man följer Ogge här. Han brukar lägga ut saker ibland. Ja, men nu har det varit bättre. Mm. Sista dagarna. Nu är det nära säsongen. Och man bor inte här lika hårt nu. Mm. Är det nog mer? Sponsorer är samma som står i... I början. Introt. I introt. Vänta nu, vi har inget intro än, va? Nej. Vi håller på att skapa ett. De vet inte om det, men vi vet om det. Ja, för jag måste göra ett nu när vi har pratat om det. Exakt. Det är dags. Man, det är så man lägger press. Fan vad jobbigt det var. Nej, men det är lugnt, jag löser det. Snart har jag intro till alla följer. Mm. Det är fan bra. Det måste man ha. Mm. Nej, men jag tror inte det är något annat. Det är ett sån här tråkigt avsnitt. Lite åka bil. Alldeles för lite åka bil egentligen. Alltså, nu vet inte jag hur mycket jag fick med på banan, ärligt talat. Nej, för... jag var ju rätt ensam på stora banan, märkte jag. Jag lyckades missa dig många gånger. För när du väl körde på stora banan, då stod jag och tittade på någon på lilla banan. Och då hör jag bakgrunden bara, fan nu kör Ogge! Ja, men jag körde bara på lilla banan en gång. Det fick jag nog inte med alls. Nej. För det var i början. Jag tyckte det var knuggligt. Och då. Ja, du, det var dåligt i år. Ja, jag tycker det är roligt fort. Det känns som att banan var ännu sämre i år. Den lilla. Mycket möjligt. Jag har ju typ aldrig åkt den innan. Jag har ju åkt den en gång. Mm. Och då sprängde ju min bakaxel. Sen dess har jag inte velat åka den, men... Men har du tittat på hålen? Nej. Nej, alltså det är riktiga hål. Mm. Det är verkligen så här 740... Mm. Hur man vill förstöra en 740 typ. Med originalfjädring. Jo. Nej, men det är bra träning. Mm, det är det. Tajta transitions och sånt här. Så det är väl inte dumt egentligen att träna på det. Men jag gillar den stora banan. Det gör vi så här. Vi avslutar med det här. Vilken bana ser du fram emot mest? Och vilken kommer du typ... Nej, jag vill åka hem. Oj.
Det är egentligen två banor. Men... Du får säga två alltså. Ja, då är det Elmia. Mm. Det är ju själv. Det är för att jag aldrig åkt Elmia. Men det förstår jag ju. Så den är ju... För att det är Elmia. Ja, det kommer vara tusentals precis. Personer som tittar på dig. Ingen press liksom. Nej. Nej. Du skulle kunna säga Karlstad, fast nej. Jag säger Mantorp också. Jasså? Den nya Mantorp. Är det nyslinga? Ja. Den är hemlig. Ja. Det är inte officiellt. Nej, det är inte ens vi vet egentligen slingan. Vi vet bara att det kommer vara en ny slinga, men inte mer än så. Så den ser man ju fram emot. Karlstad absolut, men den parkering och den är nog säkert ganska lik den som var i Linköping. Alla parkeringsbanor är underbara. Ja. Det är sån häftig känsla på något sätt. Jo, absolut. Jag vet vilken du inte ser fram emot. Jag tror inte det är någon jag vill åka hemifrån. Jag är ju revanschugen som fan på Linköping. Mm. Den är svår. Svår men sjukt rolig. Och den är ju fixad i år också. Ja, min bil är fixad. Ja, det med. Min bil är kanske servo då. Ja, just det. Ja. Det var massa grejer förra året. Ja, det var ett kaosår hela året. Ja. Hela året var kaos. Det var mycket dumma grejer. Men det var ditt första år också. Ja. Det ska vara kaos. Det är jobbigt om första året är chill. Och sen andra året är kaos. Och bara, men alltså varför kunde inte det här vara förra året? Typ? Ja, precis. Nej, men nej, jag tror inte det är någon egentligen som jag inte vill köra. Ja, men det är bra. Det är ju rätt inställning. Ja, det... Då fick jag det svaret alla ville ha, tror jag. Ja, precis. Nej, men vi... Vi ses den 9:e. Ja. Det kanske kommer en video därifrån, vem vet. Ja, det kan vara trevligt. Jag kanske tar med kameran. Inside. Yes. Inside a bil demontering. Vi köper det. Ja. Hej då. Hej.